För en amerikansk underrättelserapport som tidigare varit hemligstämplad visar att runt 87 av den totala ryska styrkan som fanns när den fullskaliga invasionen skedde har antingen dödats eller skadats i kriget. Det är en källa som uppger det här för nyhetsbyrån Reuters. Joakim Pasikivi, 87 det motsvarar omkring 315 000 ryssar. Vad innebär den siffran? Ja, det är ju att man har fått oerhört stora förluster. Det, det är ju liksom helt klart. Det är svårt att förhålla sig till just den siffran. Sen är det svårt att veta exakta innehållet. Hur många är lätt skadade? Hur många är svårt skadade? Det vill säga, hur många kan komma tillbaka till fronten? Hur många kan aldrig komma tillbaka till ett normalt liv? Hur många är stupade, saknade? Hur många är tillfångatagna? Men i hela den här mängden, så... Ja, det den ursprungliga styrkan som gick in i Ukraina den 24 februari, sånt. Ja, men det var kanske mellan 150 000 och 200 000 soldater, som sedan under året fylldes på med mobiliserade och sånt där. Så att det här är oerhört höga förlusttal. Och, och göra en jämförelse, ja, men det, är ju så, det är hela Malmös befolkning är död eller skadad. Sen några av dem kommer tillbaks, men många gör det inte. Men om man tittar på motsvarande siffror för den ukrainska sidan? Då, när Det gäller förluster av soldater, förluster vet man något om Nej, det? det Nej, vet vi inte. Alltså det har kommit ut olika tal. 80 000 stupade, 80 000 skadade och stupade. Väldigt svårt att veta. Så att, Sannolikheten är att det inte är lika höga förlusttal som ryssarna men det är fortfarande förskräckligt höga förluster på båda sidorna. även på den ukrainska.